Välkommen att fira gudstjänst idag på Midfastosöndagen. Temat är livets bröd. Idag läser vi första årgångens texter och de finns på sidan 1369 i psalmboken. Kollekten idag är en församlingskollekt som går till ACT Svenska kyrkan, projektet Ko och Kalv. Och jag ska läsa en bit ur kollektbrevet här. Idén är enkel, men resultatet är fantastiskt. Utsatta familjer, individer eller grupper får utbildning i jordbruksteknik, modern djurhållning och produktion av mejeriprodukter. Sedan får de en dräktig kviga. Mjölken från kon ger familjerna näring och inkomster. Kons gödsel gör att det växer bättre på deras jordplättar. Familjen ger senare tillbaka två kalvar till projektet. Det kan i sin tur lämnas vidare till nästa familj. Lärdomarna från arbetet med att låna ut kor och ge kvinnor kunskap i djuruppfödning har tydligt visat att jämställdhet är förutsättningen för att fler familjer ska kunna ta sig ur fattigdom. Därför har projektet utvecklat sin verksamhet och driver idag en landsomfattande kampanj för flickors och kvinnors rättigheter. Jag vill också lyfta fram att idag, eller nu är det 30 år sedan den första tidningen Kyrknytt kom ut. Tidningen speglar livsfrågor och tro och ska visa att kyrkan är så mycket mer än gudstjänst. Den kommer ut med 4 nummer om året och trycks i 195 000 exemplar och delas ut till alla hushåll i Karlstad stift. Årets första utgåva kommer ut imorgon och har sårbarhet som rubrik. Artiklarna kretsar kring det mod som krävs för att vara sårbar. Det handlar om oron i samhället och hur man trots allt kan leva ett meningsfullt liv. Vi ber. Gud, vi samlas i ditt namn och ber om ditt stöd. Visa oss vägar som leder till liv. I Jesu namn. Amen. Och nu sjunger vi psalmen 298. Thank you.
I Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Midfastosöndagens tema är livets bröd. Mitt i fastan samlas vi kring livets bröd. Källan till all näring som vi behöver för att kunna leva. Allt detta får vi utav Guds kärlek som rymmer hela vårt liv. Gemenskap och ensamhet, smärta och glädje, styrka och utsatthet. Gud omsluter oss på alla sidor och känner oss vid namn. Gud är nära med nåd och barmhärtighet genom Jesus Kristus. Nu har vi levt i ett år med covid-19. Det var alltså för ett år sedan vi har fått höra om det första dödsoffret här i Sverige. Världshälsoorganisationen deklarerade det corona då som en global pandemi. När vi nu alldeles strax ber vår kurie, låt oss då lägga in alla de som dog på grund av corona. Alla som förlorade en närstående. Alla som har levt i ensamhet och isolation. Alla som förlorade sina jobb och lever i svåra ekonomiska situationer. Låt oss lägga in alla familjer, alla barn och unga som drabbas av våld och frustrationen. Och låt oss också lägga in alla unga som har förlorat sin tro och sitt hopp på framtiden. Herre, förbarma dig. Herre, du blev vår broder, du känner vår nöd. Du bad på ditt kors, ge oss din frälsning. Herre, förbarma dig. Kristus, du är den levande Herren. Du är hos oss efter ditt löfte. Bevara oss i din närhet. Kristus, förbarma dig. Herre, du sitter på Faderns högra sida. Bed för oss och styrk vår tro. Vi ser mot din tillkommelsens dag. Du vår Herre, gudsmannen Elisha var profet i Israel och runt honom samlades en skara profeter. Vi läser om ett tillfälle då Gud försåg dem med mat i Andra Konungaboken kapitel 4 och verserna 42-44. En man kom från Baal Shalisha till gudsmannen med 20 kornbröd bakade på det första av den nya skörden och med färska ax av sin gröda. Ge det åt männen att äta, sa Elisha, men hans tjänare invände, skulle jag sätta fram det här åt 100 man? Ge det åt männen, upprepade Elisha, ty så säger Herren, de ska äta och få över. Då satte han fram det, och de åt och fick över, som Herren hade sagt. Så lyder Guds ord. Gud, vi tackar dig.
I sitt andra brev till församlingen i Korint berömmer Paulus de kristna för deras givmildhet. Gud älskar en glad givare, skriver han och förklarar sedan mer om principen bakom givandet. Vi läser från andra Korintierbrevet, 9 kapitlet, vers 8-10. Gud förmår ge er allt gott i överflöd, så att ni alltid har allt vad ni behöver och själva kan ge i överflöd till varje gott ändamål. Det står ju skrivet, han strör ut, han ger åt de fattiga, hans rättfärdighet varar i evighet. Han som ger säd att så och bröd att äta, han ska ge er utsäde och mångdubbla det och låta er rättfärdighet ge god avkastning. Så lyder Guds ord. Gud, vi tackar dig. Vi sjunger nu psalm 553, vers 1-3. Öppna era hjärtan för Gud och hör dagens heliga evangelium. Så står skrivet i Johannes evangelium. Jesus for över till andra sidan av Galileiska sjön, eller Tiberias sjön. Mycket folk följde efter därför att de såg det tecken han gjorde genom att bota de sjuka. Och Jesus gick upp på berget och satte sig där med sina lärjungar. Det var strax före judarnas påskhögtid.
När Jesus lyfte blicken och såg att så mycket folk var på väg till honom, sa han till Filippos: "Var ska vi köpa bröd så att alla dessa får något att äta?" Det sa han för att pröva Filippos. Själv visste han vad han skulle göra. Filippos svarade: "Det räcker inte med bröd för 200 denarer om det ska få en bit var." En av lärjungarna, Simon Petrus bror Andreas, sa: "Här är en pojke som har 5 kornbröd och 2 fiskar. Men varför slår det till så många?" Jesus sa: "Låt folket slå sig ner." Det var gott om gräs på den platsen och de slog sig ner. Det var omkring 5 000 män. Jesus tog brödet, tackade Gud och delade ut åt dem som låg där och likaså av fiskarna så mycket de ville ha. När man ätit sig mätta sa han till lärjungarna: "Samla ihop bitarna som har blivit över så att ingenting förfars." De samlade ihop dem och fyllde 12 korgar med de bitar av de 5 kornbröden som hade blivit över när de ätit. Då människorna såg vilket tecken han hade gjort sa de: "Detta måste vara profeten som ska komma hit till världen." Men Jesus, som förstod att de tänkte tvinga honom med sig för att göra honom till kung, drog sig undan till berget igen i ensamhet. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Det är långt ifrån dagens snabbmatskedjor, restauranger och den kommers som idag präglar de bibliska platserna i Israel och Palestina, som händelsen utspelar sig, som vi hört om i evangeliet. Jam Kineret är det hebreiska namnet på Genesarets sjö i norra Israel, som är scenen för berättelsen. Den har olika namn: Genesarets sjön, Galileiska sjön eller Tiberias sjö, efter orten Tiberias som ligger på västra stranden. Det är en viktig sjö. Det är en sjö som haft stor betydelse i viktiga händelser i Jesu liv. Han höll predikningen där. Det var där på sjön som han gick på vatten. Det var där han visade sig efter uppståndelsen. Men det är också platsen för oroligheter i vår tid. 6-dagarskriget som utspelade sig 1967. Och detta område hade stor betydelse, med till exempel Golanhöjderna i närheten. Som vanligt samlade Jesus mycket folk när han skulle framträda och när han skulle predika. Han går upp på ett berg och sätter sig ner. Det är ett tecken för att nu är det något viktigt han ska säga. Nu är han mästaren. Det är också lättare att tala ifrån ett berg rent akustiskt. Det var lärjungarna som satt närmast. Det var de nyfikna. Det var de rika människorna. Och det var människorna av folket. Och så kanske i små grupper de religiösa ledarna som skulle ha koll på vad han sa. Men han börjar inte med att tala. Han ser ut över alla människorna och ser att de är hungriga. Och han frågar Filippos: "Var ska vi köpa bröd så att alla dessa får något att äta?" Lite humoristiskt, får vi tro, pekade Andreas på en pojke som har 5 kornbröd och 2 fiskar. Men varför slår det till så många? Det är en retorisk fråga Jesus ställer, för han vet egentligen från början vad han ska göra.
Han ber pojken komma fram till honom och så ber han en bön över brödet och över fiskarna. Delar ut åt alla som är där och det blir till och med över. Där uppe på berget kan vi tänka oss är det en hänförande utsikt över sjön. De har farit över sjön dit, sjön som är ungefär en mil bred. Slätten breder ut sig där lantbrukare skördat för att kornbrödet skulle kunna bakas. Och där nere på sjön ligger fiskebåtarna. Där uppe på berget har man lättare att få perspektiv. Och det är där allt detta inträffar. Följet kring Jesus har sett hur sjuka botas och lyssnat till en form av förkunnelse som utgick ifrån den enskildes vardag. Senare skulle de också få möta honom som uppstånden. Åhörarna upplevde hur människovärdet upprättades när de mötte Jesus. Och som ofta när det gäller upprättelse kan det vara svårt att ta emot den från den som gjort fel mot mig. Men så här kommer Jesus för att människor i olika situationer ska få upprättelse. Få människovärde tillbaka och bli helade som människor. Det var inte bara de kurrande magarna som tystades av maten som delades ut. Det var i och för sig just då vardagen för människor som hade samlats att de var hungriga. Men det var mer som skedde där bakom det som syntes ske. Den finns först anspelningar på Mose då han gick upp på Sina i berg för att ge folken de 10 budorden. Det Jesus nu kommer med handlar inte så mycket om bud som om befrielsen. När alla väntar sig något annat så ger han dem mat att äta. Det är som Frälsningsarméns grundare William Booth lär ha sagt att man kan inte predika för tomma magar. Vi kan också ana att det finns anspelningar på nattvarden i evangeliet. Livets bröd är ju temat för idag. Och när vi har möjlighet att få fira nattvard är inte händelsen där vid sjön långt borta. Kristus delas ut. Bröd och vin räcker åt alla. Och liksom vid sjön samlar man ihop det som blir över i mässan. För det tredje kan vi också se att det handlar om kärlek och omsorg om medmänniskan. Händelsen får vara som en förebild och en utmaning för oss. Och då handlar det om en rättvis världsordning där människor ska få äta sig mätta, barn och ungdomar ska få gå i skola och ingen ska behöva leva under förtryck och förföljelse av olika slag. Och då handlar det ju inte endast om människor i utvecklingsländer eller överhuvudtaget i andra länder. Förtryck och förföljelse förekommer överallt, även i Sverige. Det är precis som det som ligger i det hebreiska ordet shalom, som betyder fred och frid. Måltidsgemenskapen som är så viktig i dessa trakter. När man äter har man en relation till. Människor delade först en måltidsgemenskap innan förkunnelsen kom. Ja, det handlar om allt detta idag. Om kärlek och omsorg och medmänniskor. Om befrielse, om nattvarden. Men det som händer vid sjön visar också framåt mot någonting som ska komma. Det står att människorna såg vilket tecken han hade gjort.
ett tecken är som ett budskap ifrån Gud. Och det finns olika slags under och mirakel som Jesus gjorde. Men just detta var ett tecken, ett semeion som visar framåt. Som berättar för oss som nu firar fastetid att det finns något som är det allra största tecknet, nämligen Kristus själv. Och därför vill han idag berätta detta för oss. Det handlar om kärlek och omsorg och människor som kom. Det handlar om att få arbeta för en rättvisare fördelning av jordens resurser. Och det handlar om påskdagens morgon då kvinnorna går ut till graven och upptäcker att det är så som man har sagt. Här i Karlstad domkyrka har vi denna berättelse illustrerad i den tredelade altartavlan i Uppenbarelsens kapell. Det är Kjell av Nordsjös fina ikon som ger oss brödundret. Med den så finns vi med där vid Genesarets sjön. Var vi än befinner oss finns Gud där. Inte långt borta från någon enda av oss. Vi får slå oss ner, om det så är i gräset som det står, en kyrkbänk eller hemma i fåtöljen. Gud finns med och ger oss och vi får ta emot. Amen. Låt oss så tillsammans bekänna vår kristna tro. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Så sjunger vi nu tillsammans psalm 391, verserna 7 till och med 10. 391.
Du som ville mitt liv och har skapat mig efter din vilja. Allt i mig känner du och omsluter med ömhet. Det svaga likväl som det starka. Det sjuka likväl som det friska. Därför överlämnar jag mig åt dig utan fruktan och förbehåll. Som ett lerkärl lämnar jag mig i dina händer. Fyll mig med ditt goda så att jag kan bli till välsignelse. Jag prisar din vishet. Du som tar till dig det svaga och skadade och lägger din skatt i bräckliga lerkärl. Och så låt oss be var kyrkans förbön. Gud, till dig kommer vi i bön för oss själva och för andra, för vår värld och vår kyrka. Vi kommer till dig i en tid som ingen av oss tidigare varit med om. En tid av ängslan och oro, av nya utmaningar för kyrka och samhälle. En tid då mångas ensamhet och utsatthet blivit större. Där många får slita allt mer i sina dagliga uppgifter, medan andra får uppleva att allt stannar. Det som är främmande för oss är inte främmande för dig. Mitt i stormen står du, finns vid vår sida, vill ge oss det vi behöver för att hålla ut. Vi ber om din hjälp. Låt denna pandemi snart vara över. Fyll oss med den omsorg om varandra som kan hjälpa oss att orka och att göra det vi behöver för att hejda smittspridningen. Vi blir stilla i tacksamt minne över dem som genom döden tagits ifrån oss. Ivan Albert Jonathan Bergqvist, i en ålder av 93 år, 3 månader och 30 dagar. Sten-Åke Oskar Gustafsson, i en ålder av 66 år, 10 månader och 14 dagar. Bengt-Åke Albert Johansson, i en ålder av 82 år, 11 månader och 17 dagar. Barbro Elisabeth Jämtstedt, i en ålder av 75 år, 8 månader och 2 dagar. Ingvar Elvin Karlsson, i en ålder av 83 år, 11 månader och 10 dagar. Eva Birgitta Lagergren, i en ålder av 81 år, 10 månader och 13 dagar. Karl Olof Seldin Larsson, i en ålder av 92 år, 4 månader och 19 dagar. Birgit Maria Nilsson Fält, i en ålder av 89 år, 3 månader och 29 dagar. Gerda Adele Nyqvist, i en ålder av 97 år och 7 dagar. Elsa Marie Olestig, i en ålder av 89 år, 6 månader och 11 dagar. Barbro Eleonora Olsson, i en ålder av 89 år, 7 månader och 3 dagar. Och Gunborg Ines Willemsson, i en ålder av 90 år, 6 månader och 6 dagar. Tack för allt de fått vara, betyda och ge. Låt ditt eviga ljus lysa för dem. Vi ber för vårt stift, för alla som lever, bor och verkar här i Dalsland och Värmland. Vi ber för vår biskop och de som fattar beslut. Vi ber om din andes vägledning, om öppenhet för att gå dina vägar. Vi ber för den världsvida kyrkan, för de kyrkor och församlingar och medkristna som vi har gemenskap med genom Borgå-gemenskapen.
idag särskilt för den evangeliska lutherska kyrkan i Lettland, arkebiskop Janis Vangas, biskop Einars Albe, biskop Hans Martins Jensons. För Church of England, Litchfield Stift, biskop Michael Ipgrave, biskop Sarah Bullock, biskop Dissonate, Matthew Parker och biskop Cliff Gregory. Och för Church of Wales, St. David's Stift, biskop Joanna Penberthy. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Låt oss nu be vår litania. Evige, allsmäktige Gud, förbarma dig över oss. Herre, hör vår bön. Herre, hör vår bön. Herre Gud, Fader i himmelen, Herre Guds son, världens frälsare, att du förbarmar
tröstar bedrövade hjärtan. Hör den bön som vi vår nöd bär fram och hjälp oss så att allt onda som djävulen, världen och vi själva tillfogar oss genom din andes kraft blir tillintetgjort. Så vill vi frälsta från allt ont i din församling alltid tacka och lova dig. Genom Jesus Kristus vår Herre. Vi ber tillsammans. Vår Fader, du som är i himmelen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himmelen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giver er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Vi sjunger psalm 15, vers 1 och 2.